Jag kommer åka. Jula nu då. Jula. Gör kullerbytta. Var är band någonstans då? Vad heter du? Ja, det var du frågade igår. Hur går det? Snutte. Snut. Det går bra, jag loggar ut mig. Jag har gått på lite med datorer. Nej. Det gör att gruppfoto kanske. Jag står alltid bakom kameran så jag är van. Alla vill säga. Jag säger tack för att jag fick lära känna dig. Lycka till i framtiden, Thomas Andersson. Tack så mycket. Varsågod. Jag tycker det är så läskigt att vara på. Kom igen Panta Amper, inte har Mr. Bean där i min fokus. Hallå, hallå. Du måste vara med. Det är klart att du ska komma. Ja, det får jag. Vi filmar bara så att vi får jobba samtidigt. Sen måste någon trycka på knappen. Tryck på knappen, du kan skjuta kameran va? Det är därför du ska skjuta kameran då. Kan du knycka på knappen? Hur ska jag stoppa den då? Här uppe. Ska jag stoppa nu då? Kolla nu då. Det är bra. Ska du vara med då? Ja, jag ska vara med. Varför det?
Nej, jag har ju mina principer. Jag har ju mina principer. Man inte vill. Nej, det är sant. Ta kort på det, Anders. Jag gillar jag säger tack för att jag fick lära känna dig. Lycka till i framtiden, Thomas Andersson. Tack så mycket. Varsågod.